Privet och välkomna till Börslunch. Som ni kanske hör så har vi Rysslands special idag med anledning av fotbolls-VM som börjar denna vecka. Jättekul. Vi säger välkomna till målskyttarna Beatrice Bursati och Elena Lovén här för första gången i det här formatet. Пожалуйста. Vi börjar med matchen. Torsdag. Ryssland möter Saudiarabien. Vad tänker du om den? Ja, vi kanske inte har världens bästa förhoppningar kring det här. Ryssarna är inte kända för att vara väldigt bra på fotboll. Kommer bli däremot en bra folkfest. Ja, i mål kanske 0-0, i bästa fall något litet självmål kan man förvänta sig. Men det främst kommer visa på tror vi vart oljepriserna kommer gå. För det här är de två största aktörerna globalt. Och de ska träffas igen på OPEC-mötet. Det här är lite symboliskt. Ja, det är kanske lite viktigare för oljepriset. Och där hoppas på ett bra outcome. Ja. Ska vi gå vidare till Sabivaka? Ja. Sabivaka. Elena, kan du berätta lite? Vem är den här personen? Här är målgörare på ryska. Och det symboliserar då fotbolls-VM. Den här bilden har blivit invald på en tävling. Det är ett ryskt barn som har målat det. För mig är det symboliskt för att jag känner mig likadant som en fondförvaltare. Jag måste göra mål varje år, varje månad, varje dag med min performance. Det här är tycker jag, en bra bild som symboliserar mycket vad vi står inför nu. Både med fotbolls-VM och börsutvecklingen. Spännande. Vi har en graf här som mäter inte mindre än 2000 års ekonomisk historia. Lite anekdotiskt kan tyckas, men den visar att Ryssland i rött i mitten har sett sin ekonomiska andel av global BNP minska på sistone. Ryssland har ju haft det tufft av många skäl, svaga börser, råvarupriser, sanktioner och annat. Om vi går vidare i grafskörden så har vi en 5-års utveckling på börskurser. Det här kanske inte de index ni tittar på själva, men orange har vi ett ryskt index i rubel och i blått ett dollarindex. Ganska stor skillnad. Är liksom, när man investerar i Ryssland, är valutan en väldigt ovanligt central komponent? Så valutan är ju kopplad till oljepriset. Det är största bidragande faktor. Men om man tittar just på den här bilden så är det en klar diskrepans mellan dollarutveckling på börsen och rubelutveckling på börsen. Och det beror på att Ryssland har haft sin egen kris under Ukraina-kriget där rubel devalverades. Därav så har vi den här enorma skillnaden på utvecklingen i dollar och rubel. Och Beatrice, du var ju här i februari och det har hänt en hel del sedan dess. Ja. Stål, tullar och valutan. Och vad har hänt sen sist du var här? Ja, det som var oväntat och kanske lite tråkigt det var att ytterligare sanktioner infördes. De var hårdare än förväntat. Det var en annan form av sanktioner också. Främst så var det mot en oligark och hans aluminiumbolag som slog väldigt hårt mot. Sundsvall får vi foga in Kubal och Rusal, tänker jag på. Ja, exakt. Så det här startade dramaskri. Först och främst så var aluminiumpriserna upp 40% bara på några dagar. Rusals aktiepris var ner 70% på en dag. Så det här påverkar även rubeln, för det skapade en viss typ av osäkerhet på vad som kommer hända framöver. Vad är utsikten nu då? För sist så trodde du att valutan skulle stabiliseras. Tror du fortfarande det trots det här utspelet? Ja, rubeln devalverades på grund av de här oväntade sanktionerna. Men härifrån så tror vi nog att den kommer vara på en ganska stabil nivå. Kan man säga något om det politiska klimatet? Donald Trump ville ha in Ryssland i G7, skapade stora rubriker. Finns det någon uppvärmningsprocess som är värd att ta på allvar? Jag tror just på de här sanktionerna som vi pratar om så har vi sett en positiv trend nu de senaste 2 veckorna. Där Rusal och andra bolag och sanktioner har fått en utökad tid kan man säga att lösa ägandefrågor och lösa de här problemen. Så att vi har sett en positiv vändning i det här. Däremot med Trump kan det vara lika oförutsägbart som med Putin. Och med tanke på stundande valet i USA så tror jag inte vi har sett slutet på spänningen mellan USA och Ryssland. Det tror jag i och för sig inte behöver påverka valutan. Jag tror valutan är mest kopplad till oljepriset och lite till politiska risken. Så att det är uppfattningen om den politiska risken som liksom visar vägen för valutan också. Men det är en mindre del, tror jag. Ja, i det fallet så håller jag inte riktigt med. För att, det vi pratade om sist var att man har infört en norsk budgetregel där oljepriset, när det befinner sig över $40 så går allt överskott in i
budgetfond. Och det är för att bygga en typ av buffert. Så sen egentligen årsskiftet så har rubeln helt decoupled från dollarpriset. Så nu är det faktiskt en negativ korrelation de senaste 2 månaderna. Oljepriset är upp signifikant och rubeln är faktiskt ner. Så att hur det här kommer, vilken väg det kommer ta... Vi kommer nog se en mycket mindre koppling mellan rubel och oljepriset framöver. Intressant. Nästa kapitel i vårt program handlar om VM igen. Det förväntas ju man brukar ju alltid prata om positiva ekonomiska kalkyler. Det kom ett telegram som såg ut så här. Där förväntar man sig 31 miljarder dollar, tror jag var siffran man hade hoppats på. Turism, antar jag, intäkter. Ekonomin får stimuleras lite grann. Kan man ta det här på allvar? Man ska ta det på allvar, men inte i relation till helheten, till storleken på Rysslands ekonomi, så är det väldigt lite. Och investeringar i fotbolls-VM var inte mer än 1% av budgeten för Ryssland. Så det är, även om man slängt in drygt 10 miljarder dollar, så det är knappt 1% av totala investeringar. Det positiva effekten är ju förhoppningsvis en positiv uppmärksamhet till Ryssland, vilket man inte har fått i och för sig under OS i Sochi 2014. Det var väldigt mycket negativt. Plus att det gynnar utvecklingen i regionerna som är eftersatta. Många av dem, framförallt 2 av de där regionerna där VM kommer att äga rum. Så att den infrastrukturen, sjukhus, fotbollsstadium och allt som kommer byggas där kommer att gynna ekonomin. Det kommer att vara positivt för de där regionerna. Och det är ju bra. Det jag tyckte var kul med det här telegrammet är också att sjukskrivningarna kommer minska. Satsar man extra mycket på hälsa nu inför VM, eller är det någonting som har pågått ett tag i Ryssland? Alltså, det är en pågående trend, framförallt i storstäder som Moskva och Sankt Petersburg. Det är den här nya livsstilen att ryssen dricker mindre vodka och satsar mer på grönt te och lägre halt i alkoholen, kanske som vin. Det har man sett. Det är mycket inne med yoga, maraton. Jag var i Moskva sist för 2 veckor sedan, så var det Moskva-maraton. Det är mycket triathlon. Så den trenden som man har sett i väst har kommit till Ryssland. Lite med eftersläpning. Hur kommer det påverka ryska ekonomin? Jo, men definitivt positivt. Alltså, ryssarna dricker nu 40% mindre vodka än vad de gjorde för 10-15 år sedan. Genomsnittsåldern är upp från 67 till 73 år. Det är en ganska signifikant ökning. I och med det så kan man även öka pensionsåldern. Och det är en av de största prioriteterna för Putin och hans regering. För det kommer såklart bidra till den ryska ekonomin. Vi hade precis. En graf fladdrade förbi med kostnaden. Hur mycket olika länder, VM-arrangörer, har lagt på VM på sistone. Vad tänker du när du ser den här, Beatrice? Ryssland i topp. Ja, jag tänker att det är kul att vara i topp på ett eller annat sätt. Men den ursprungliga förväntan var 22 miljarder och nu är det 13. Så det ser i alla fall lite bättre ut än tidigare. Men samtidigt så är det här lite som en rysk form av välgörenhet. För att det är de facto oligarkerna som finansierar en stor del av dessa byggnader av alla stadioner etc. Så att när man har väldigt låga skattenivåer, då får man bidra på något annat sätt. Vill du flika in? Kan vi få upp den igen? Elena berättade innan programmet att det är tillväxtländerna som satsar mest när det är stora sportevenemang. Brasilien är 2 här, medan Germania, alltså Tyskland, ligger mycket blygsammare till än vad man betalade. Det intressanta är att tillväxtländerna fick vara med i det här från 2008. Och där var det ju en tävling, vem satsar bäst och vem satsar mest. Och det är en klar skillnad på hur mycket Tyskland och Frankrike vill lägga ner mot vad Ryssland och Brasilien kan lägga ner. Men där kan man ju prata tyvärr lite grann om brist på transparens i många projekt som man har sett i Ryssland, där Putins vänner har fått de där objekten och kanske inte och blåst upp kostnaderna. Så det har man sett. Så man kan nu misstänka att det här är ett generöst budget de har fått, och de har också genomfört det. I Ryssland. Och det är ju oftast det länder. Ryssland det är ju demokrati, men där är ju en del av korruption i det. Det är därför marknaden är så billig. Så det är lite grann ett exempel på det. Och det är också med en bild där man jämför ekonomisk påverkan mot Ryssland mot Brasilien. Kan vi ta upp den istället? Det här är nästa bild bakom oss. Det här är
olika positiva inverkningar. Och här har vi Ryssland mot Brasilien, 7,8 respektive 10 Vad säger miljarder den här dollar. bilden? Eller vad man... Det här var ju en slags tävling mellan Ryssland och Brasilien. Hur satsar man? Vad får man ut av fotbolls-VM? Och Ryssland har satsat 10. Det var tänkt så. Brasilien 7,8. Det blev mer än så. Och sen till vänster så ser man på prispengar och vad det skiljer sig på Ryssland och Brasilien. Det är ganska liten bild. Jag tror inte det syns så mycket nu. Men det är lite grann stolthet och lite macho i de där länderna och hävda sig att vi kan. Vi de tävlar lite mot varandra, eller? Det är både oljeländer och ganska lika så. Men så finns det det här tävlingsmomentet, inte bara att vinna fotbollsmatcher men också att arrangera det. Så man kan se hur Ryssland arrangerat OS i Sochi för 4 år sedan. Då satsade man 50 miljarder i Sochi-OS. Och vad fick man av det? Ekonomisk påverkan på ekonomin. Det här är mycket bättre. Det är en klar positiv trend. Man har satsat mindre och jag tror att det är mer nyttigt för landet, det man har gjort under fotbolls-VM, än att satsa på en stad i södra Ryssland. Då. För under VM nu har vi massor olika städer som de har byggt arenor i. Vi har en bild på en karta där vi ser att de har byggt en hel del stadier. Det är 11 städer och 12 arenor, varav 2 i Moskva. Luzhniki som har byggt 1956 och ombyggt de senaste 3 åren. Den kommer att ta 81 000 åskådare. Det är den största arenan i Ryssland och mest påkostade. Vad kommer hända med de här städerna sen när VM är över? Kommer det bli spökstäder då? Det är inte spökstäder nu, utan det är städer som behövde infrastrukturinvesteringar och investeringar i hamnar och flygplatser och alltså sjukhus och allting annat. Så det kommer att bli positivt. Det finns ju fabriker, alltså det finns ju tillverkning och riktiga ekonomier i de här städerna. Så det är absolut inga spökstäder att tala om egentligen. Och sen bara som ekonomiskt exempel, jag tror fotbolls-VM kommer nog generera 25-30 basispunkter till BNP i år. Det är inte otroligt bra, men det är någonting i alla fall. Vi ska marschera vidare bland våra många grafer idag. Vi har en som handlar om att det inte alltid blir så mycket investeringar som man har tänkt. Så här såg det ut i Brasilien. Men vi avslutar VM-reflektionen för dagen och går vidare till nästa graf som handlar om en stark bytesbalans. Någonting som du, Beatrice, har med dig och säger att omvärlden inte alltid uppskattar och förstår. Ja, precis. För om man jämför då Ryssland gentemot andra emerging markets så ser bytesbalansen extremt bra ut. Den är på 6% av BNP. Det är nästan 100 miljarder dollar bara i år. Och det är jämnt på grund av en väldigt stark olja och en låg rubel. Så de ryska bolagen, många av dem badar faktiskt i pengar. Och det ger även en stabilitet till ekonomin, en stabilitet i ekonomin och mer förutsägbarhet. Och det är någonting som är ganska unikt om man jämför Ryssland med många andra marknader. I nästa graf har vi med oljepriset också. Du kanske vill flika in någonting där som en... Jag tänkte att de här sanktionerna som infördes under Ukraina-kriget har ju faktiskt bidragit positivt till en styrka i Rysslands ekonomi. För att Ryssland har lärt sig att leva isolerat ifrån västvärlden vad gäller just utlåning, alltså skulder. Så ryska skulder har ju blivit omstrukturerade och också de har minskat jämfört med tiden innan. Och det gör också varför rubeln har varit så stabil och ryska obligationer har varit så stabila trots en viss turbulens i omvärlden. Det är just för att investerare vet att Ryssland har ekonomiska muskler att betala av på sina skulder till skillnad från Turkiet, Grekland, andra länder. Vad kostar ett bolån i Moskva idag? 9,5%. Men det Putin har satt som mål är att den ska gå ner till 8% i år och sen 7% tror jag 2019. Och det gör man alltså inte bara genom att centralbanken kommer att sänka räntan, nu är den oberoende, men även också att man kommer lägga till andra typer av stimulansprogram. Till exempel som man redan har gjort för flerbarnshushåll etc. Så att det går absolut i rätt riktning. Apropå räntor, nästa graf visar, som du har med dig, visar stigande direktutdelningar, direktavkastningar. Om man äger ryska aktier så får man
väldigt bra avkastning. Är det för att kurserna har kommit ner så mycket eller har någonting förändrats? Nej, det är extremt mycket som har hänt. Alltså när Ace Capital startade sin Rysslandsfond, det var 20 år sedan, då analyserade man ett bolag genom att känna ifall de hade värme eller inte i mötesrummet. Så hade man värme, då var det ett bra bolag och de tjänade pengar och vice versa. Och nu är det såklart en helt annan situation. Först och främst så vill alla, eller huvudägarna, de vill ha ut mer utdelning. Och det är också de facto lite moment 22, eller vad man ska säga, på grund av att den politiska situationen har varit lite instabil. Så det gör att de facto att huvudägare vill betala stora utdelningar för att få ut cash. Men samtidigt också så har man infört en regel från den ryska staten att statliga bolag ska betala 50% av sin nettovinst årligen i utdelning. Och sen har även corporate governance generellt sett blivit extremt mycket bättre. Så igen, man har möjlighet att nominera till bolagsstyrelser. Mycket lättare än vad man kan egentligen i Sverige. Man kan påverka utdelningar, man träffar management etc. Och det är det vi gör som förvaltare lokalt. Vi påverkar. Moderniserat men ändå billigt. Du har med dig P-talskurvan som visar på låga priser. Vi måste snart runda av, men berätta snabbt vad vi ser här. Ryssland har ju alltid varit billigare än andra länder och tillväxtländer. Men den rabatten har ökat efter Ukraina-krisen. Och den har ökat egentligen... Så när oljepriset stod över $100 fatet, då var rabatten som minst. Då handlades Ryssland i linje med andra tillväxtmärken. Nu pratar jag 10 år sedan, innan krisen 2008. Sen dess har rabatten ökat. Och det är 2 saker. Jag ser fortfarande oljepriset som en viktig faktor för Ryssland. Sen så är ekonomin väldigt exportberoende. Sen ser man en politisk utveckling i Ryssland som kanske inte är den bästa. Där kan du inte sätta av en regering som du kan göra i andra länder som Brasilien som handlas till högre multiplar i Ryssland. Ryssland är inte den typen av demokrati. Plus att man har haft Ukraina-kriget och kriset som har kostat rubel 50% i snitt. Så politiska risken har ökat och med det har rabatten ökat i Ryssland. Och den låga P-talet har inte varit egentligen en trigger för investerare att gå in och köpa Ryssland. Vi har ett bolag som heter Gazprom som är största eller näst största på börsen som alltid varit billigt. Men alla vet varför. Det finns en anledning. Det finns en anledning varför Ryssland ska handlas med rabatt. Men när den rabatten blir för stor och direktavkastning som Beatrice har påpekat också bland de högsta, då kanske man ser att det här är en diskrepans. Det är ett missförstånd. Risken är ju inte så stor. Så man får känna av den här rabatten, P-talsrabatten och framförallt den här direktavkastningen när det blir för billigt. Man vill ha en högre riskpremie, eller? Man vill ha risk i portföljen, tycker jag. Det vill man ha. För att risk ändå ökar din möjlighet till en överavkastning. Så jag tror absolut att man vill ha risk. Risk blir det i Ryssland och spännande. Tack för att ni kom. Jätteintressant. Det är redan slut. Ja, nu är det slut tyvärr. Vad synd. Tiden går fort när man har roligt. Men tack så mycket för idag. Och vi är tillbaka igen imorgon och då gästas vi av Sara Elsäter och Elinor Hult. Missa inte det.